Retro Mello 1985. Gott folk, då är det dags för Retromello igen. Jag och Lennart sitter här med Harry. Ja. Hur är läget? Det är lugnt, Lennart. Det är mellandagarna. Du har överlevt julen. Absolut, med råge. Ja, vi ska ge oss i kast med 1985. Ja. Men först ska vi väl då prata lite grann vad som hände 1984. Precis, vem som vann. Och... Ja, precis. 1984 var ju ett stort år för Sverige, för då hände det här. Ja. Sverige fick ju vinna faktiskt Eurovision med Herreys och Diggiloo, Diggiley. Det var ju kul. Var det något annat bidrag det året som stod ut som man kände kanske hade haft chans att vinna också? Jag tror faktiskt inte det. Nej. Jag tyckte att Norge var ganska bra. Men det var ju liksom... Ja. Ja. Strunt samma, vi går in på 1985. Sverige, Melodifestivalen. TV-huset Malmö den 2 mars var det. Programledare är Eva Andersson. Hon var fröken Sverige 1980. Bland annat, och det här var det första och sista tv-jobbet hon gjorde, tror jag i alla fall. Yeah. Mer om henne sen. Jag har kallat det här för ekonomifestivalen. För att SVT fick ju skära i sin budget något enormt för att de skulle hålla råd och hålla Eurovision som var här i Göteborg. I Göteborg, ja. Så det är besparings-tv det här, kan man säga. Och det syns på hela scenen. Ja, bristen på scenen, ska jag säga. Ja. Det är ju ingen riktig publik, det är bara inbjudna journalister, skivbolag, anhöriga och sånt. Och ingen orkester, vad jag förstår. Ingen orkester, så där är vi ju nu i Mello nu för tiden, har ingen orkester. Nej. Men då var det väldigt ovanligt, då hade man ju det hörde till liksom. Det är återigen två omgångar, det är fem bidrag och går vidare till en final. Det är ett väldigt långt tv-program. Det är en studio som är omgjort till diskotek som är pinsamt dåligt på alla nivåer. Det är riktigt skämskudde tv. Förgrundsdansare har jag skrivit. Ja, på flera låtar. Ja, det är ett känt par som jag inte kommer ihåg vad de heter nu. De heter Johnson efter någonting. De är syskonpar som var med. Som var med och dansade. De kommer med Melodifestivalen igen sen också, 87 eller något sådär. De gör lite dans, förgyller det här med dans och även en mellannakt med dans. De poängterar att de har hyrt in en laser. Så det är lite lasereffekter i en del nummer. Ja, det är väl ungefär det. Mer studio än live har jag skrivit här. Och det känns väldigt sådär inspelat på något sätt. Alltså det är en helt annan känsla i alla fall. Ja, och väldigt långtradigt. Det drar ju på tiden hela festivalen. Ja, det gör det verkligen. Det tar aldrig slut, kan man säga. Nej. Men ska vi ge oss i kast med bidrag nummer ett? Ja, det gör vi. Det är väl lika bra. Ja. Då kör vi. Ja. Melodi nummer ett. Det är då Kiki Danielsson, Bra vibrationer. Låten som kommer faktiskt vinna det här. Ja. Kan vi säga med en gång, för det tror jag att många vet som lyssnar på det här. Det är ingen överraskning. Kiki är med för 7:e gången. Och lovar dyrt och heligt efter det här att det är den sista gången. Yeah right, säger jag. Den är inspirerad av Whams låt som var populär vid tiden som heter Wake Me Up Before You Go Go. Enligt Lasse Holm som var med och skrev den här. Vad tycker du om den här låten, Harry? Jag har nog alltid gillat den. Jag tycker att det är en mycket melodisk sång med härlig rytm. Så att det var ett bra val. Men det fanns starkare val också. Ja, tycker jag. Jag tycker själva framträdandet är rätt tråkigt och väldigt konstigt framförallt. Jo, det är mest bakgrundsdansarna som syns. Ja, de är ju förgrundsdansare. Det är ju jättekonstigt. Man placerar två dansare som dansar man från var jazzballett. Jazzballett var ju populärt 1985. Och då står de dansar framför Kiki som är rätt tråkigt. Alltså, hon står ju bara upp och ner på scen. Ja, och så hoppar de runt framför henne. Mycket konstigt. Yeah.
Men det är ju, låten är ju helt okej. Okay. Det är en klassiker. Mm. Det är dock inte kvällens bästa låt. Nej, nej. Det är absolut inte långa vägar. Nej. Har du fått några poäng av dig? Jag fick väldigt höga poäng av mig. 10 poäng. Ja, 7 har jag fått av mig. Ja, och det är bra utdelning för den. Ja, det tycker jag också. Ja. Ska vi ta nästa? Ja. Det gör vi. Melodi nummer 2. Kommit till låt nummer 2 med Susanne Frölén som sjunger Vänner. Enligt mig så är det här en ganska tradig och långsam tråkig ballad, helt utan det lilla extra. Så den är inte ens värd att nämna i det här sammanhanget. Det måste vi göra det, eftersom hon sjunger i alla fall. Ja, hon är med och tävlar. Ja. Och det är väl det enda hon gör i de här sammanhangen. Hon har säkert gjort andra saker i sitt liv, för jag hoppas. Men, jo, och jag har faktiskt letat efter vad hon har gjort. Men jag har inte hittat något om henne. Nej, jag tittade också lite. Men det enda jag förstod var att hon jobbar inom vården. Eller någonting, men jag vet inte. Jag har ingen koll på henne. Mm. Laser används väldigt flitigt i den här låten. Det är väldigt sådär dramatiskt. Men låten är ju genomtråkig ballad. Oh. Så jag säger, den är dålig bara. Oh. Nu är jag nyfiken på dina poäng. Mm, den är ju icke-minnesvärd, så den har bara fått 2 poäng. Samma här, 2 poäng. 2 poäng. Ja. Du spå, som man säger. Ja, då går vi vidare till något roligare. Vi hoppar direkt vidare. Melodi nummer 3. Göran Folkestad är här med bidrag nummer 3 som heter Eld och lågor. Göran Folkestad var ju med han var 83 med Sankta Cecilia, där han sjöng ihop med en viss Lotta Pedersen, sedermera Engberg. Ja. Det var ingen bra låt det, och det här är ju inte det här heller. Han försöker ju vara fräck, va? Med skinka och någon slips och sådär, och jag vet inte om dansarna involverade här också lite grann. Jag tror de var det. Ja. Oh. Det är liksom inget sådär strålande. Han är ju kommit tillbaka som kompositör 1987. Han jobbar med musik, tror jag. Ja, han är musikprofessor i Lund. Ja, han är med i Vetenskapssocieteten i Lund. Själva framträdandet är, försöker se tuff ut, rökmaskin, skinnpaj. Men låten är ju väldigt repetitiv och tråkig. Ja. Och jag tycker det inte är någon höjdare alls. Nej. Det är en enkel låt med en refräng som inte riktigt fastnar eller lyfter. Nej. Så att jag har faktiskt bara gett den en 3. Ja, den har faktiskt haft hela 4 poäng av mig. Oj, okej. Okay. Så det är lite omfördelning där. Ja. Men jag tycker vi tar nästa. Ja. Det är lika bra att köra på. Ta 4. Ja. Melodi nummer 4. Då har vi kommit till låt nummer 4 med Ritz som sjunger Nu har det hänt igen. Enligt mig är detta en ganska patetisk låt med pastellkläder på sig. Har de. Och de var faktiskt med som gruppen Pastellerna och även som gruppen Ritz för några år sedan. Ja. Och Monica Forsberg som låtskrivare. Ja, eller den här Marionetto. Marionetto var det också, ja. Mm. Och Monica Forsberg är med i gruppen och hon har ju faktiskt skrivit texten till Främling bland annat. Hon är ju framgångsrik. Framgångsrik, verkligen. Hon hade något annat bidrag ikväll också, tror jag. Ja. Det finns ju en liten fascinerande historia bakom det här bidraget som kanske tål att berätta. Jo, det fanns ett bidrag som heter Kärleken är en svala. Oj. Som skulle varit med och tävlat, men det diskades på grund av jurijäv. Vilket jag inte vet vad det betyder, men så var det i alla fall. Och då ersattes det av ett visst band som heter Hooray, som så då skulle tävla året efter de vann igen, vilket jag inte förstår att man gör, men det vill de göra i alla fall med en låt som heter Sommarparty. Sommarparty på stranden. Just det, känner jag igen. Ja. Kom ihåg. Jo, men den diskades på grund av att den spelats i radio, och då kallades gruppen Ritz in med Nu har det hänt igen. Och i den här låten hände ju ingenting.
kan man väl säga att man ska göra sitt roligt på bekostnad. Så trist är enformigt. Och det enda som är roligt är att man är färgglatt klädda och står på roll där. Precis. Och blir lite så här, det är pastellen. Synkroniserade. Det var synd att de gjorde sig av med sitt första namn pastellen, för det hade passat bättre. Ja, ja. Ja, faktiskt har du gjort det. Ja, det här är inget jag minns och inget jag kommer komma ihåg, och det är dåligt. Det är en trea. Tre, fyra för mig då. Ja, det här var din fyra. Okay. Yeah. Ja, men det, ja. Som går, sagt, då går vi vidare och hoppas till något bättre. Vi får väl se. Ja. Vi tar nästa. Ja. Melodi nummer 5. Och du satt i och mot mig strömmade en djup musik. Där var en salig blandning av människor. Per-Erik Hallin sjunger bidrag nummer 5 som heter Morgonluft. Nu är det pianoklinken. Per-Erik Hallin är ju då en väldigt känd musiker. Han har bland annat spelat med Elvis och han är Kalle Ankas röst och sådana saker. Så det har vi pratat om förut. Han var ju med tidigare med låten En labyrint som jag inte gillar alls. Jag tycker det här är mindre dåligt. Det är ju fortfarande han bak med piano, men han har fått med sig några konfirmander här som kör. Och det gör att det är lite gospelkänsla. Och rätt trevligt faktiskt. Vad tycker du, Harry? Jo, jag har skrivit radioskval, men på ett positivt sätt. Det passar som bakgrundsmusik i en pub eller bar till exempel. Och jag håller med dig, men Per-Erik Hallin är en duktig sångare och låtskrivare. Så att jag lyssnar med glädje på den här låten. Ingenting jag minns, men jag lyssnar gärna. Ja, och det är trevligt. Det kanske är lite för svårt för mig då. Ja, det är det. Det är ju inte svårt på något sätt egentligen. Nej. Men det passar inte in här. Nej, det ger inte de poängen kanske man behöver. Nej. För det är ingen slager på något sätt. Och det är inget sådär, det finns ingen catchy hook i det här. Nej, ingen refräng man kan hänga upp sig på, det gör det inte. Men så den har faktiskt fått, det är 5 poäng i höga poäng i det här tycker jag. Ja, för mig 5 poäng också. Aha, bra, och jag är samma där. Tänker vi likadant. Okej, men då tar vi nästa tycker jag. Ja. Melodi nummer 6. Kommer till låt nummer 6 med en grupp som heter Bel Air, som sjunger 1 och 1 i 2. Och här har jag skrivit och tänkt att det är fräckt. Både kläder och frisyrer i högsta klass när det gäller modet 1985. Melodin är lättnynnad och minnesvärd. Jag kommer mycket väl ihåg den, fast det har gått så många år. Och det är systrarna Katarina, Kristina och Helena Lekander från Åtvidaberg som sjunger. Det ser man. De är ju fräcka. Och de har det enda de gjorde sen efter det här, de släppte en singel till. Inget mer då, och det var singeln på Äventyr. Men det var det sista man hörde av dem när de gick på Äventyr. Synd tycker jag. Ja. Jag hade gärna velat höra mer av Bel Air. Ja. Precis som du säger, de är ju så snygga. De är ju synkroniserat klädda med sina vita pumps. Och dansa. Alltså, det här är ju jättebra. De är coola och en av de mest minnesvärda låtarna den här kvällen tycker jag. Absolut. Det här är bra. Det här är jättebra. Jag tycker det här är lite av en klassiker i mellosammanhang. Det är det. Tyvärr lite bortglömd bara. Ja, lite grann. Men jag tycker när man ska plocka fram så här roliga mellonummer så brukar det här dyka upp ibland tycker jag. Det är min 10. Oj, det var bra. Jag gav 8 och det är den tredje högsta poängen jag kan dela ut. Ja. Så den tillhör toppklass, topptrion. Ja, men det gör den. Verkligen. Ja, verkligen. Ska vi gå vidare tycker du? Det gör vi till nummer 7. Det gör vi. Melodi nummer 7. Jag vet hur det känns när du rör vid mig. Nästa låt som är nummer 7 i ordningen är Li Berg med låten Jag vet hur det känns. Li Berg, vem är hon? Hon är ju fortfarande inte, men hon har ju inte gjort mycket väsen av sig i några sådana här sammanhang. Hon släppte en singel året innan den här låten, heter Smörgåsbord. De pratar om det i programmet, hon blir intervjuad senare av programledaren. Hon hade bland annat gruppen Tre tjejer ihop med en viss Carola. Oj. Sen lämnade väl Carola och då blev det bara 2 tjejer och sen blev det en kvar och det var Li.
Hon har dubbat mycket serier genom åren och bland annat Teenage Mutant Ninja Turtles kan jag säga. Hon har varit röst där. Själva framträdandet är mer musikvideo än live, känns som. Det är någon, hon interagerar med någon snygg kille där som hon sjunger till på något sätt. Precis. Jättetöntigt det. Ja, det är det. Det är verkligen nu, efter alla år. Ja, det, det kan ju vara modernt då. Ja, ja. Hon är ju fräck blonderat hår med några färgklickar i sig och sådär. Ja. Själva låten, vad ska vi säga om den? Vad tycker du, Harry? Jo, jag har ju inte glömt som hon sjunger i låten, och det har inte jag heller gjort. Det, jag tycker det är en ganska bra melodi med en färgstark sångerska, och det gäller inte bara slingorna i håret, det är mycket annat också. Men jag har faktiskt gett den hela 6 poäng. Ja, jag tycker också den är helt okej. Ja. Den har fått 6 av mig också. Wow. Det blir mycket ändrande här, så många. Vi har ju bestämt här att när en låt får lika många poäng så måste jag och Harry komma överens. Vi har en placering på slutet sen. Ja. Så vi får väl fighta som det här. Det får vi verkligen göra, men förra gången gav jag mig, nu är det du som får ge det. Vi får se. Vi går vidare. Ja, det gör vi. Melodi nummer 8. Då har vi kommit till låt nummer 8 med Dan Tillberg som sjunger Ta min hand. Och det här är en melodi med en bra refräng och vers, vilket inte alltid är fallet. Och Dan gör faktiskt debut i Melodifestivalsammanhang här. Men han kommer med 1986 igen, kan jag säga. Han är från Skåne, vilket kanske hörs. Det hörs på hans sång. Ja. Jag tror Dan Tillberg var med i, eller man kan säga Tan Dillberg kanske. Ja. Jag tror han var med i Solstolarna eller sånt där. Ja, det kan han vara. Ja. Någonstans känns han igen i alla fall. Mm. Och av de två bidrag som han har tävlat med i Melodifestivalen så är ju det här det bästa bidraget. Absolut. Han har ju sedermera hållit på med musik, haft olika studios, olika företagsverksamheter i Malmöområdet, och det har trollats mycket om honom på internet, kan man säga. För en lång historia kort. Jag vet inte vad han gör idag, ingen aning. Vad ska man säga? Han sjunger på skånska. Ja. Han har förgrundsdansare igen, vilket är jättekonstigt. Det är väldigt, men att ha dansare i förgrunden när man gör en tv-produktion. Ja. Det har han valt i det här fallet. Klämmer i refräng, banal men bra i sammanhanget. Ja. Hur många poäng gav du då? Den har fått 8. 8, och det var bra. 7 från mig också, går det bra. Ja, men det tycker jag. Jag tycker Dan Tillberg är bra. Jo. Den här är bra. Så. Mycket bra melodi. Super catchy refräng, så att det är så här öronmask. Ja, och man kommer ihåg den efter alla år. Absolut. Ja. Absolut. Den här minns man helt klart. Ja. Men vi ska gå vidare, tycker jag. Till 9:an. Det gör det. Stefan Borsch med låten Sjung din sång. Minnesvärd icke. det här är jag gillar inte alls. Men jag kan berätta lite grann om Stefan Borsch bara för sakens skull. Stefan Borsch var ju sjunger för Vikingarna före Christer Sjögren gjorde det. Så han har ju varit mycket aktuell på dansbandsscenen. Har sjungit och är 75 år. Han gick i pension 2011. Men han jobbade då som kurator för ungdomar inom hörselvården. Oj. I Karlstad, tror jag. Ja. Han är väl från Värmland han också. Det här är ju en typisk dansbandsballad. Och typ alla vet ju vad jag tycker om det. Finns inget att säga. Det här är jättedåligt. Det är min 1-poängare. Okej, jag tycker som du att det är en otroligt tråkig låt. En svärmorsdröm som sjunger en icke-låt. En klagolåt avsände takt och ton. 1 poäng utan tvekan. Ja. Ja. Rörande överens där också. Ja, det är absolut. Ja. Men då går vi vidare, tycker jag. Ja. Melodi nummer 10. Då har vi kommit till den sista låten, låt nummer 10 med Pernilla Wahlgren som sjunger här Piccadilly Circus.
Och när det gäller Pernilla kan man ju säga väldigt mycket. Och jag har ju ganska mycket att säga om henne. Eftersom jag känner till henne så bra. Hon har en egen klädkollektion. Ja. Eget tv-program, Wahlgrens värld. Hon har varit med i många musikaler. Bland annat den här som vi älskade. Priscilla, Öknens drottning. Ja, hon var med där. Hon var med där. Och en fantastisk musikal som vi såg i Stockholm. Och hon har även uppträtt med barnteater med sin bror Nicke och Nilla. Hon har musikaliska barn, Benjamin på sång, Oliver som håller på med mat och Bianca som har, säljer parfym bland annat. Ja. Så hon har många hjärn i elden, den kvinnan. Ja. Och med telefonröstning så hade kanske denna låt Piccadilly Circus vunnit. Mm. Det är läckert, det är sexigt och stark låt med underbar sång och musik. Så att, det var inga tvekan när jag gav poängen till den. Nej, jag förstår det. Och det alltså... Jag tycker att det här... Oh. Pernilla är 17 år här. Oh. Och jag tycker att även om hon... Jag tror att hon har gjort teater och sånt innan det här. Men det här var ju hennes breda genomslag i svenska befolkning. Oh. Det är lite grann som Carola gjorde, fast på ett annat sätt. På ett annat sätt, Det är läder, det är sexiga axelvaddar. Mm. Det är Vito och Emilio som bakgrundsdansare som är... Mm. Alltså, det här är ju... I sammanhanget så känns ju det här modernt. Ja, det är det. Det var ju en massa rabalder kring att hon hade några kors och så, som så här stressströdda kors och sånt. Som hon anklagades av Kristina för att det var nazistsymboler. Ja, vad ska man säga? Superklassiker som borde vunnit. Ja. Så jag skrivit. Så det här är 12 poäng. Ja, det är samma 12 poäng, utan tvekan. Ja. Mm. Ja, visst är det kul. Ja, det här är häftigt. Men det kanske var lite för ballt för mig. För ballt för jurygrupperna. Ja. Det var på den tiden de var uppdelade i åldersgrupper, juryn. Så ja. 65-åringarna fick väl ett ganska stort genomslag där tidigare. Säkerligen. Ja. Det tror jag säkert. Men ungdomen var nog på den här sidan, det tror jag. Det tror jag också. Mm. Ungefär som vi då. Ja. Vi ska ju då sammanställa och se hur det gick det här året och så. Så det börjar vi med. Ja, det gör vi. Det gör vi. Resultat. Ja, hur gick det då 1985 för de här bidragen? Att Kiki vann, det vet vi ju. Mm. Men alltså, själva programmet var en katastrof. Mm. Omröstningen, datasystemet havererade ju och de fick ta om det flera gånger. Och långt, hemskt, pinsamt har jag skrivit. Mm. Det var ett pausnummer med dansarna igen. Ja, det var riktigt, riktigt bottennapp vad det gäller festivalprogrammet. Sådär. Vad kan jag säga mer? Ja, det var kaos under prisutdelningen. Carola var där och hade utpris. Oj. Men det var kaosartat kan man säga. Inget alls. Nej. Men på delad sjätte plats kommer i alla fall Susanne Fröden med Vänner. Ritz, nu har det hänt igen. Per-Erik Hallin, Morgonluft. Och så förvånande för oss, Bel Air med 1+1=2. Oh. Den hade ju förtjänat att vara med i de fem i final. Absolut. Och den sista sjätteplatsen då är ju då Stefan Borsch med Sjung en sång. Ja. Kommer inte ihåg lite. Sjung din sång. Oh. Ja. Whatever. Ja. Oh. Femma blev Liberg. Jag vet hur det känns. Fyra blev Pernilla Wahlgren. Pickade det, oj, det var dåligt. Den där djuren vet jag inte vad de pratar om. Nej. Trea blev Folkestad med Eld och lågor. Mm. Jag tycker väl att den platsen skulle ha haft av Bel Air. Ja. Och tvåa, Dan Tillberg, Ta min hand. Ja. Och så ett av Kiki. Ja. Vad tycker du? Nej, det förvånande var ju Pernilla med fjärde plats först. Ja. Det förstår man faktiskt inte alls gör den. Nej, det blev ju mycket skriverier om att fel låt vann. Ja, det var ju då man kunde ta fram det som fakta. Det var ju då på den sidan vi höll på med mycket med jurygrupper. Ja. Och det blev fel då och då. Och det här är ett av de åren som jag definitivt tycker att det blev fel. Idag tror jag det är lättare att acceptera att man inte tycker om den låten att vinna. Eftersom det är folket som röstar, va? Ja, det är ju folk i kombination med jurygrupper. Ja. Och någon gång har det varit sådär att... jurygrupperna har trumfat folket. Och då har det varit lite så här av den man borde vunnit. Men... Det var nu som i år faktiskt. Ja. Var det så? Juryn hade ju Cornelia före. Folket hade ju Anders Bagge först. Ja. Det var väl tur det kan man tycka. Tycker jag. Men det är ju min åsikt. Ja. Men
Vi kanske kan rätta till det resultatet jag hade. Ja, det gör vi nog. Ja, men det gör vi. Vi går igenom vårat resultat. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ja. Retro Mello. Och då, Lennart, har vi kommit fram till vårt resultat. Hur ser det ut? Mm. Jo, det är spännande. För på sista plats hittar vi Stefan Borsch. Ja, föga förvånande. Ja, det måste jag erkänna. Han fick ju bara varsitt poäng av oss. Mm. Sen på näst sista plats, nionde plats, har vi Susanne Frölén med Vänner. Ja, inte heller förvånande. Nej. Skitlåt. Ja, det var det. Men nu kanske kommer jag lite mer förvånande på sjunde plats. Nej, vad säger jag, på åttonde plats, Folkestad, Göran Folkestad. Ja, han kom i trean med juryn. Ja, men det. Det är den, för den låten är helt anonym och ominnesvärd. Nej, precis, jag håller med dig. Sjua har vi ett Ritz som vi tyckte skulle hamna där. Ja. Och sexa, Per-Erik Hallin. Mm. Femma, nu börjar vi närmast de fem som gick till semifinal. Ja, precis. Eller, i våran värld. Ja, i våran värld. I våran värld, ja. Mm. Liberg. Fyra har vi faktiskt Dan Tillberg. Dan Tillberg i våran fyra, ja. Mm. Och trea, först där hamnar Kiki. Ja, mm. Och där tycker jag hon skulle varit. Hon skulle varit en tredje placering. Jag håller med dig. Hon är värd med höga poäng, men inte kanske segern här i det här fallet. Nej. För vi hade till och med Bell är bättre än hon. Ja. Henne på andra plats. 1 + 1 = 2. Ja. Det var helt klart en andra plats. Precis. Enkel logik. Enkel ett logik. 1 + 1 = 2. Och sen på första har vi självklart vår drottning. Öknens drottning. Priscilla. Nej, Pernilla menar jag. Ja, Pernilla skulle definitivt ha varit där. Ja. Absolut. Ja, jättesynd att det inte blev så. Det var väldigt synd. Jag trodde hon hade slått igenom i hela Europa. Det vet jag inte. Men alltså, det var ju väldigt skriverier efter det här. Ja. Att fel låt vann. Detta är ju ett fel låt vann. Var, ja. Helt klart. Och det var fel låt vann. Det var det verkligen. Det här med jurygruppen var ju inget succérecept. Och det kommer vi se framöver här också. Ja, tyvärr. Det kan gå. Närmaste åren är katastrof. Ska jag säga. Ja. Det ser vi fram emot, eller med fasa kanske då. Ja, vi får se. Ja. Vad tyckte du om själva programmet? Nej, jag tycker... om vi ska sammanfatta 85, hur gör vi det lättast? Upprepa aldrig detta koncept, känner jag, i några ord. För att det hade inte hållit idag. Nej, det hade absolut inte hållit idag. Det är besparingstider på SVT, ja. Och det kommer det vara nästa år också. Ja. Vilket ju gör att det blir lite så här torftiga... Ja. Produktioner som det här är ju, ja, det är ju så dåligt från början till slut. Lågbudget. Och jag tänkte fråga dig, Lennart, vad tyckte du om programledaren Eva Andersson? Hon var väl så där. Hon fick väl jobbet för att hon var snygg. Ja. Och det har aldrig varit en bra sätt att ge något ett programledarjobb för att de är snygga. Eva Andersson sedermera flyttat till New York och blev läkare. Oj. Ihop i 10 år med en viss Jeffrey Epstein. Wow. Googla om ni vill. Kan ni säga det var nyheter för mig. Ja. Hon har även stöttat honom efter hans skandalerna kring honom och hans andra fru eller flickvän eller vad. Nej, hon har lyst med sin frånvaro när det gäller såna här saker. Men alltså hon hade det ju inte lätt här med den stackars människan. Nej, det hade hon inte. Hon är klart bättre än Bengt Bedre på alla fall. Ja, men det är svårslaget. Ja. Nej, men långt hemskt pinsamt. Kiki skickar vi till Eurovision Song Contest i Göteborg. Ja. Och där var ju du på plats. Jag var där på genrepet. Ja, det får vi prata om nästa gång. Ja, det gör vi. Ja. Absolut, det hände mycket där. Ja, det är klart. Oavsett med klädval eller inte. Ja. Ja. Nej, men det Kiki kommer ju att få se Betta med mina. Ja, hennes gamla kompis. Ja. Men... ja, vad ska vi säga? Är vi klara med 1985? Ja, det känns så, Lennart. Vi har tömt ut allt som vi har haft och en väldigt trevlig genomgång detta. Ja, tycker jag. Ja. Vi lämnar det bakom oss och går vidare, som man brukar säga. Med glädje går vi framåt. Ja, det gör vi. Tack. Ja, tack och hej. Hej.